ett smycke tvärs över Öresund. Ett symbol på möjligheter. En bärare av drömmar. I dag var dag ett för Öresundsbron. ...15,9 kilometer stål och betong har bragt oss tättare samman i 20 år. Men har Sverige och Danmark inte alltid haft ett särskilt band? Genom fortidens krig och kampe. Genom våra olikheter. Och likheter. Idag har vi en bro över allt det som tidigare skilde oss åt. Som naboer besöker vi nemmere hinandens haver. Deler oplevelser. Skaber fælles fortællinger. Ögonblick som känns helt annorlunda än hemma. Och alligevel så tätt på. Tusenvis av människor på väg till sina studieliv, arbetsliv och kulturliv. Døgnet rundt. Året rundt. En pulserende strøm over sundet. Et konstant utbytte av varor. Arbeidskraft. Kunnskap. Og inspiration. Inspiration. Det er ikke længere en reise. Det er noget vi bare gjør. Vi er forbundne. Og kommer alltid at være det. Tillsammans bygger vi broar.